Ah, ja man. Lyssna, den är ju fin ju. Det var inte. Det var inte. Han är redan här. Ja, men det är stor ju. Oj, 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 oj. Oj, oj, oj. Jag vet inte hur sen han kommer. Ja, det kan nog vara 50 kilo. Ja, han sitter under, det där. Ja. Fining. Den är fin i alla fall. Oj, oj. Ta tången. Ta inte med händerna i den där. Den känns tung i alla fall. Den känns tung. Så. Kan ni komma med snaran? Ja. Kan vi se det? Ja. Ja, jag håller i. Perfekt. Härligt. Grattis. Då kan du släppa ner så kan jag ligga där i och andas. Vad är det? Är det 40-50? 45 och en halv. Jag ser den. Ska jag gå till hit eller luta? Kan du hålla? Ja, släpp efter lite. Ja. Prova att sträcka ut den. Det är inte inget PB. 100. Där. 138 kanske, 136.
Ja, vad är det då? Runt 40. Ja. Bra. Bra. Bra gjort. Bra gjort, Stefan. Jättebra. Kan ta löst den där. Så drar jag. Jag gjorde en sån här glidknut. Du kan släppa stjärten där. Jag tar löst den från. Ja, jag pilla i läpp mot läpparna. Då öppnar den ju mun. Brukar den ju. Nej, det är klart när du håller i älen. Så. Härligt! Det är upp 110 fot tror jag, 120. 40 meter. Nej, men det är ganska långt ner. Det måste vara en fråga.